För att våra kunder ska bli glada så krävs det ofta att jag är glad också. Så det är väldigt viktigt att vara positiv och tillmötesgående och tänka service. Jag heter Isabella. Jag jobbar som uthyrare för vår nyproduktion. Så jag kommer in i projektet när det är ungefär 9 månader kvar till inflyttning. Det är jättemånga som kommer hit och ska skriva på kontrakt som är nervösa. Och då säger jag, men gud, du har ingenting att vara nervös över. Vi går igenom allting. Det är mycket olika etniciteter, vilket innebär att det är många olika typer av språk. Och är det så att jag har en kund som kanske inte är så bra på svenska, så har man alltid någon kollega som kan komma in och hjälpa till att tolka, hjälpa till med språket. Vi är ju där för att serva kunden och för att de ska känna sig säkra. Det roligaste med att jobba på MKB är mina kollegor och sen variationen av arbetsuppgifter och av arbetsplats. Var glad och positiv, det kommer man ganska långt på.